Välkommen till en ny vlogg och god jul! Idag är det den 24 december, vilket betyder att det är julafton. Vi är ju inte i Sverige det här året. Biljetterna var alldeles för dyra för oss att åka hem, tyckte vi. Så vi stannade i Abu Dhabi. Man får ju inte riktigt en julkänsla när man står och kollar ut på det här. Men vi ska göra det bästa av situationen och ha ett eget svenskt julbord hos Mimmi och Kim idag. Men klockan är nu 2:20 på eftermiddagen och jag ska börja fixa mitt hår. Jag har duschat det i morse, det är fortfarande lite blött så jag ska föna det och så. Sen ska jag hitta en outfit, jag vet fortfarande inte vad jag vill ha på mig. Och sen ska vi åka mot VTC, handla lite innan som vi skulle ha med oss och sen åka upp till de andra. Och igår så öppnade jag och Gustav lite julklappar som pappa tog med sig hit från mina föräldrar när han var här i november. Så jag tänkte visa vad jag fick av dem igår. Ni som vet, ni vet! Kolla vad fin den är. Så nu ska jag prova mig på det här och se om jag fixar det. Jag har ju använt Dyson en gång innan och det var i somras när jag lånade Huldas. Men då fick jag ju lite hjälp av henne hur jag skulle göra. Nu får jag klara det själv, men det ska nog gå bra. Nu har jag gjort en sida. Ni ser att det är väldigt, alltså, lockigt. Men det ska vara så och sen ska man borsta ut det med fingrarna sen. Det vet jag. Nu ska vi göra andra sidan och sen resten av allt hår. Så, här har vi slutgiltiga looken. Vi har lite bråttom, vi ska hinna äta något litet nu och sen ska vi åka och handla innan vi åker till dem. Och egentligen ska vi vara där om en halvtimme, vilket kommer absolut inte hända. Men ja, så här blir håret. Jag är nöjd. Tycker du väl? Bra. Vi är på väg nu. Vi har inte handlat än, men vi ska handla i huset där de bor. Ja. Ville bara uppdatera er om det. Får ju inte direkt julstämning när man går i 25 plus grader och palmer. Ändå har man hälsa på sig. Vi är framme i VTC, så vi ska ta hissen upp här. Lockarna är fortfarande i. Så det är bra. Vi får se hur mycket jag kan filma och så ikväll. Men jag tänker jag försöker lite små klipp här och var. Så ni får vara med lite på vår julafton. It's cold outside. Keeps us warm. We can spend the night underneath the moon.
mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. In a cabin out of nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. In a cabin out in vårt julfirande. Det har varit supertrevligt och kul och jag har försökt filma under hela kvällen. Men det har inte blivit så mycket snack med kameran som ni säkert förstår. Svårt att göra det när man är så stort gäng. Men i alla fall, vi körde ju julklappsleken och jag tänkte bara visa er vad vi vann. Så först och främst vann vi två saker som vi hade köpt själva. Men det var två saker som vi ville ha också. Så jag vann det här som jag hade köpt. Och det är såna här frågor man kan ställa för att få lite djupare samtalsämnen. Till exempel är det här en fråga som kom upp. Väldigt intressant att spela med. Det här är väl egentligen för dating står det, men jag tänker att jag också kan spela det, eller jag och några vänner kan säkert också spela det. Sen Gustav fick hans egna present, vilket var ett paket med golfbollar. De ser ut så här. Sen fick vi också två saker till som vi vann. Gustav vann ett spel som ser ut så. Jag tror inte jag har hört talas om det här någon gång. Men det ska vara något mord som man ska lösa. Man kan bara spela det här spelet en gång. För sen typ ska man riva sönder lapparna och sånt där. Så vi får välja vårt tillfälle när vi ska köra. Och sen vann jag en karaff. Vi har ingen så här finare karaffar. Så ja, perfekt. Så. Så är det ut. Sen frågade Mimmi nu när vi skulle gå om jag vill ha med mig lite fika bra hem, och ni känner mig, det säger jag inte nej till. Så jag plockade ihop två stycken påsar med lite fika bra godis och sånt som vi hade bakat. Vi har haft en jättebra julafton och väldigt glad att vi har våra kompisar här att fira med.
nu när vi inte är i Sverige. Jag funderar på om det är värt att jag ska vlogga på nyår också. Vi ska till Dubai då. Men samtidigt vet jag inte om jag orkar tänka på att filma hela tiden. Så vi får se, jag är inte riktigt bestämt mig. Men ja, nu ska jag sluta babbla här och säga godnatt. Och god jul för en sista gång. Så får vi se om vi hörs antingen nu i mellandagarna, på nyår, eller när nästa år har börjat helt enkelt.